Det är 85% att man överlever när man har leukemi. För drygt 2 år sedan så fick Nadim veta att han hade fått leukemi, som är en typ av cancer. Jag blev ledsen. Först förstod jag ingenting. Fast sen så började jag förstå. Tja Nadim, Albin Ekdal här. Den dagen du mår bättre och får lämna sjukhuset så vill jag gärna välkomna dig upp till Stockholm för att se en landslagsmatch på Friends Arena. Det handlar 11, nummer 11 i Zlatan. Och nu kan Nadim äntligen spela fotboll igen som han har längtat efter.